Du talar om en ubåt. Vi talar om främmande undervattensverksamhet. Detaljer som är mycket speciella. Det var en gång ett försvar som tog time-out. Det tänkte komma tillbaka, modernare och vassare. Men hur blev det? Nej, men övningar. Vi har ju varit i en omsvängningsperiod där vi för det första inte haft personal i förbanden att öva. Du kan inte öva en förband som inte är bemannat. Vad hände i den stora försvarsrevolutionen? I think there is a feeling that Sweden should put its own house in order. Den ofrånkomliga slutsatsen är att Sverige utsatt. Det blev så här bara. Det finns fortfarande det svenska försvaret på sina ställen. Här till exempel kommer en liten del. En pluton från Skaraborgs regemente i Skövde har landat på Gotland. Försvarsmakten har fått extra pengar till övningar. Så nu ska soldaterna försöka få igång några av de 14 stridsvagnar som ställdes hit för drygt ett år sedan. Och som vid sidan av hemvärnet numera utgör Gotlands enda egentliga försvar på plats. Välkomna hit! Då finner vi oss nu i stridsvagnsgaraget. Nu är det så här att det är 4 stycken stridsvagnar vi ska i bruk då. Jag kan inte svära på att de är funkis. Det är det vi kommer att ta reda på. För de här kan ju ha stått väldigt länge. Och det händer ju saker med material som står länge då. Sitter han? Först sitter i. Det ska bara vara att sätta i nyckeln. Stridsvagnarna är startklara direkt. Men nu gör vi det säkert också. Då går man minutiöst genom ett schema. Och då tar det ett antal timmar. Det tar lite tid att få ordning på allt. Ja, jajamän. Det har inte till att kolla. Stridsvagnarna är bland de bästa i världen och Sverige har 120 stycken. Men hur många finns det personal till? Hur många stridsvagnskompanier finns det? Totalt i Sverige finns det 3 stridsvagnskompanier. 2 kompanier i Skövde och 1 i Boden. Det räcker till att bemanna 42 stridsvagnar, en tredjedel av beståndet. Resten är lagda i malpåse. På en annan plats i Sverige, Högdalstoppen utanför Stockholm. Här övar luftvärnet försvar av huvudstad. Åtminstone radarsystemet är toppmodernt, men för att komma hit fick man åka bil i 1 dygn. Därför att det finns bara 1 luftvärnsregemente och det är placerat just i Halmstad.
Hur mycket finns det kvar att skydda resten av Sverige? Ja, vi har ju då den andra bataljonen som vi kan använda på ett annat prioriterat område. Sen kan man också dela bataljonen och strida på flera platser. Det finns lite av allt. Men bara lite. I Boden, den en gång så stora militärstan, finns artilleriet. Den del av armén som kan bekämpa en fiende på lång distans. Här ska soldaterna ut på övning med Sveriges samlade artilleri. Det är de här fordonen. Archer kallas de, alldeles nya, toppmoderna, just levererade direkt från Bofors. Vi var också i Boden och filmade Sveriges samlade artilleri. Det var tre pjäser. Fyra skulle jag säga, va? Okej. De vi såg var bara tre, men okej. Okej. Men det är inte 24, det är vi överens om. Nej, inte än. Nej, det ska bli 24. Inom några år. Men alla ska finnas i Boden. Långt från till exempel Stockholm eller Gotland. Ja, det är ju, utan att gå in på någon försvarsplanering, så att köra från Stockholm till Boden, det är ungefär 100 mil. Och det tar ungefär motsvarande med ett militärt förband då. Vi får ju hoppas att vi har någon form av förvarning. Om armén har de största luckorna i det svenska försvaret, så har också andra försvarsgrenar sina påtagliga begränsningar. Det finns helikoptrar till exempel, som de här, köpta för att ha i Afghanistan. Men inga som kan jaga ubåtar, för de som kunde det är avvecklade. Och de nya som ska kunna det är minst 10 år försenade. Det finns också en flotta med 5 toppmoderna korvetter. Men inget luftförsvar på fartygen. Det räckte inte pengarna till. Och så finns det förstås JAS-plan. Ett 100-tal som ska bli 60 moderniserade. Men hur långt räcker 60 flygplan? Hur många kan vara i luften samtidigt? Man kan aldrig räkna med att man har alla flygplanen tillgängliga. Internationellt räknar man väl på att man har kanske en tredjedel av sina flygande resurser tillgängliga över tiden. Resten befinner sig i någon form av underhållsåtgärd. Och det blir ju då en begränsad del av landet som man kan uppträda i. Så här kan man fortsätta. Det svenska försvaret är som ett smörgåsbord, fast litet och ganska avätet. Det vi har nu, den organisation vi har, det är ett Lego där man kan plocka ihop olika klossar. Men det är sällsynt illa utformat för att försvara Sverige, för då är det inget Lego-system som vi ska ha. Det man har tappat fullständigt till följd av de här vågorna av nedskärningar är förmågan att kunna uppträda samordnat över ett större område. Det är en utveckling som väcker förundran utanför Sveriges gränser. Alison Bales har varit hög brittisk diplomat i flera nordiska länder och även chef för fredsforskningsinstitutet SIPRI i Stockholm. Sweden has cut its manpower very, very drastically in recent years, so that it now has almost the smallest forces and smallest army of any Nordic state, despite being twice as big as any other. I think when people do see that, they become quite surprised. And I think any external defense expert who would look closely at that would conclude that Sweden does not have the resources to defend itself. Hur kunde det bli så här? Hur kunde en relativt sett stark försvarsmakt bli en av de svagare på bara ett par decennier? För att förstå en av de största omvälvningarna i den svenska statsapparaten får vi gå tillbaka till det kalla krigets tid, de första decennierna efter andra världskriget. En tid när det svenska försvaret rustades upp kraftigt. Då flygvapnet var ett av världens starkaste.
Flottan hade ett hundratal stridsfartyg och runt kusterna vaktade kustartilleriet från en mängd hemliga berganläggningar. En angripares intresse ligger i att besätta vårt territorium för att använda det. Om ett angrepp kommer så tror vi således att det syftar till en invasion. Och sannolikheten för den minskar ju större styrkor som vi kan hålla i beredskap. Och på marken skulle vid ett krig en halv miljon svenska män boxeras på cyklar eller skidor för att sen till fots möta en invaderande fiende. Vad är det man ska skrika när man träffar fienden? Strimla, stycka, skära. Leve fosterlandet eller hurra. Varför då? Det ska inge självförtroende och sammanhållning bland grabbarna. Hjälper det då, tror du? Nej. Det var ett försvar som skulle bjuda segt och envist motstånd mot en tänkt invasion från stormakten i öster, Sovjetunionen. Åtminstone till dess att hjälp skulle hinna fram västerifrån. Men det var ett försvar som egentligen inte fanns till vardags. Man brukar säga att det var ett hemförlovat försvar. Skulle bemannas av värnpliktiga som kunde kallas in. De hade utbildats då i sin grundutbildning och så kunde de kallas in vid behov. Man kunde höja beredskapen, man kunde mobilisera det här försvaret i olika steg. Så att det blev väldigt stort när man drog på för fullt, vilket vi aldrig har gjort i Sverige. Vi har inga stående styrkor av stormakternas typ i Sverige. Istället har vi gått in för snabba mobiliseringsmöjligheter. Och därför ligger en stor del av vår krigsutrustning utspridd i skogarna i såna här förråd. De här mobiliseringsförråden, de var en speciell svensk innovation. Att man skulle klara av övergången från fredsförhållanden till krigsförhållanden utan att angriparen skulle kunna stoppa den här processen. Och därför skulle den vara väldigt långt decentraliserad. Ännu i mitten av 1980-talet bestod arméns krigsorganisation av över 100 000 soldater. Med lokalförsvarsförband och hemvärn ytterligare 350 000. Flygvapnet hade över 300 flygplan. Flottan ett 40-tal krigsfartyg och 12 ubåtar och kustartilleriet 28 bataljoner. Men det kostade pengar att hålla denna väldiga apparat igång. Kvaliteten hade börjat sjunka betydligt under 80- och 90-talen. Materielen fanns i förråden, men underhållet var eftersatt. Personalen fanns i tabeller och i rullorna, men var inte samövad, inte samtränad eftersom repetitionsutbildningen hade legat nere under lång tid. De värnpliktiga, de hade ju fått sin grundutbildning. Och sen hade man kanske sparat in på de här krigsförbandsövningarna. Så de var inte särskilt välutbildade. En del av de äldre årsklasserna hade kanske inte varit inne på 10-15 år. De visste inte vad som var fram och bak på en kulsprutpistol ens en gång. Och frågan var om vapnen ens fanns i förråden. Det undrade i alla fall en folkpartistisk riksdagsman. Vi var inne på ett ställe, på ett viktigt förråd så vitt vi kan bedöma. Och det kompanichefen till sin häpnad ska visa att oj, då, vi hade inga vapen. Någon har tagit alla vapen. Ja, det var någon som har skickat iväg varenda vapen till centralt underhåll. Då. Och sen en kompanichef, jag har i alla fall 4 granatgevär, säger han. Då. Och så lyfter någon på det, då är det fodral. Det var en organisation som så att säga mörknade inifrån. Men så föll Berlinmuren 1989. Strax därefter kollapsade Sovjetunionen.
Я здесь озвучиваю первый раз. Det nya Ryssland såg ut att vilja närma sig väst. Что мы в одностороннем порядке еще на одну треть снижаем количество ядерных боеголовок. Under 90-talet började de tidigare sovjetiska vapensystemen bokstavligen falla sönder. Vi bedömer att efter sekelskiftet så finns det ingen invasionskrigsmakt kvar i Sovjetunionen. Utan då har invasionshotet, det gamla traditionella invasionshotet mot Sverige, försvunnit. Den svenska försvarsmakten kan andas ut. Vi räddades så att säga av gånggången och kunde på nytt säga att vi hade ett någorlunda acceptabelt försvar mot den hotbild som trots allt var kvar. Alla är nu medvetna om i Sverige att det är allvar med vår ekonomi. Ja, det är självklart att när man måste gå till 500% så är det ett tecken på att situationen och utvecklingen inte är tillfredsställande. Men Sverige hade gått in i den djupa 90-talskrisen. Det krävs insatser. Det krävs sparande. Och politikerna hade börjat skära i en försvarsbudget som redan drabbats hårt av att kronan sjunkit kraftigt i värde. Det svenska försvaret kommer att bantas mycket kraftigt enligt det förslag som försvarsberedningen lämnar i nästa vecka. 4 miljarder besparingar, klarar man det och ändå hålla Sverige skyddat? Ja. Då släppte man ju invasionsförsvaret och sa att vi behöver inte ha en omedelbar beredskap för att kunna möta en invasion utan bara ett lägre grad av militärt angrepp. Då släppte man ju så att säga alla krav på beredskap och uppföljning av kvaliteten i förbanden och det här blev förödande. Det som sen händer och som egentligen är det intressantaste i hela den här processen, det är att den stora förändringen, revolutionen, kommer inifrån den svenska försvarsorganisationen och inifrån det centrala del, inifrån högkvarteret. I försvarsmaktens ledning hade en tanke börjat gro. Vad var det för slags försvar man borde ha nu när invasionshotet verkade borta? Jag sätter egentligen i frågetecken på alla delar av försvarsmakten för att vi måste ompröva hela vår organisation. Johan Kiel var strategichef i högkvarteret och blev en av de ledande förespråkarna för en total omvandling. Han kom från armén och hade förundrats över hur mycket som var omodernt. Vi hade 850 000 flugsmällare till exempel i förråden. Vi hade massor med bilar som alltså var från 60-talet, lastbilar som kanske hade gått ett par kilometer. Vi hade materiellomsättningsplan som inte var realistisk. Alltså materiellomsättningen, det vill säga från det att man hade bytt materiell i alla arméns förråd, låg uppe på 97 år. Och det här sa vi att det är inte hållbart, vi måste avveckla det här. Men vad skulle man ha istället? Kanske skulle framtidens krig se helt annorlunda ut. And this is my counterpart's headquarters in Baghdad. Kanske var det snabba, lättrörliga styrkor man skulle behöva, som kunde göra insatser på olika håll, i både Sverige och omvärlden. Och som kunde använda sig av det som alla talade om nu, det nya internet och nätverk. Tänk om allt bara gick att koppla ihop. Vi såg då framför oss att med den nya tekniken så skulle man alltså kunna skicka bilder till varann. Visionerna flödade kring allt vad den nya IT-tekniken skulle kunna användas till. Ett sånt försvar består då utav, som ja, vi har skissat på, kanske är det hackersplutoner vi måste ha i framtiden. Sverige skulle kunna övervakas av mängder med små sensorer
så kallade smarta puckar, obemannade flygplan eller ballonger som kontinuerligt kunde rapportera om allt som rörde sig. Kanske en framtida ÖB i vissa fall kan använda telefonluren istället för kulor och krut för att avvärja ett angrepp. Jag ser vad du gör. Avbryt, annars så bekämpar vi det. Där sitter revolutionens entreprenörer och tänker nytt. Och de tar ju då just fasta på två saker. Dels hotet är borta. Men de tror inte att hotet är borta för gott. Utan de säger att Ryssland är svagt idag. Det tar minst 10 år för Ryssland att återkomma som en betydande makt i Europa. Vi föreslog då att man skulle göra en time-out, egentligen en strategisk time-out. Man skulle tillåta sig att göra sig av med det som inte var gångbart om 10 år. Och så skulle man då 2004 ungefär skulle man då börja utvecklingen mot ett nytt, bättre försvar. Då gick vi från försvarets sida till politikerna och sa att nu föreslår vi att vi lägger det gamla invasionsförsvaret och anpassningsfilosofin åt sidan och att vi inriktar oss mot en ny och modernare flexibel försvarsmakt. Och politikerna nappar på det här och säger att ja, men det är alldeles utmärkt idé. Men i slutet av den här perioden, då måste vi ha kommit på fötter igen. Björn von Sydow var nybliven försvarsminister. Han träffade ÖB Ove Victorin ofta, ibland flera gånger i veckan. Och tycke uppstod. Ja, jag fann ju en väldigt framstående, kan man säga, teknolog egentligen. En nästan professorsartad skarpsinne i synen på också en optimism på vad den tekniska utvecklingen kan betyda. Överbefälhavaren tyckte sig ha fått klartecken. Och hösten 98 lägger han fram sin plan för den historiska omvandlingen. Omvärldsutvecklingen, den tekniska utvecklingen, samhällsutvecklingen och den reducerade försvarsekonomin har fört oss till vägs ände. Vi måste faktiskt välja. ÖB:s förslag innebar i sig en radikal minskning av det traditionella försvaret. Men det skulle inte räcka. Hur gick förhandlingarna? Jo, de gick bra. När det här hamnar i den politiska kvarnen så tittar de där och säger att ni ska 16 stycken av det där, men det behöver ni inte alls. Ni går bra med 8 så stryker man. Och det där är för mycket, det stryker vi också. Det där ser onödigt ut, det tar vi bort. När budgeten läggs fram, bara några dagar efter att ÖB lagt sitt förslag, saknas 15 miljarder. Och det är ju att begära någon form av trollerikonst av försvarets anställda. Mycket kan de, men inte det här. Det var bara att konstatera att den här planen vi hade lagt fram, den kan man lägga i papperskorgen, för den var inte möjlig att genomföra från rent ekonomiska utgångspunkter. Under protest tvingas ÖB acceptera en kraftig nedskärning. Kammaren har således bifallit utskottets hemställan. Nu är det klubbat och klart att det svenska försvaret bantas till hälften. Idag fattades det formella och historiska beslutet i riksdagen. Jämfört med 1985 återstår nu bara 15% av arméns stridsförband. En tiondel av lokalförsvarsförbanden. Hälften av hemvärnet. Drygt hälften av flyget och en fjärdedel av marinen. Den stora omvandlingen är igång. Det vi har byggt upp på 100 år och avvecklar nu på en 10-11 år, det kan vi ju inte bygga upp så snabbt, men världen har ju förändrats. Nu ska allt det gamla avvecklas. Först och främst 25 hela utbildningsregementen runt om i landet.
och så all materiel. Man startar en fullständigt ofattbart stor demonteringsarbete. Vi lägger ner hela detta enorma invasionsförsvar. Och där fanns ju alla sakerna ute i de här mobiliseringsförråden. In med allting i centrala lager. Enorma materialmängder samlas. Det blir ont om plats också, det begriper man snabbt. Man tappar greppet. Till slut vet man inte var grejerna finns längre. Så det där blir väldigt osäkerhet i det här materielberget. Mycket blir dyrare än man tänkt. Det går inte som planerat och det drar ihop sig till nästa stora försvarsbeslut 2004. God kväll. 10 förband kommer att läggas ner och 5 000 försvarsanställda sägas upp. Det blir resultatet om försvaret måste spara. Där har vi olika uppfattningar. Man landar inte alls på fötter 2004 som man enligt den ursprungliga planen skulle ha gjort. Utan 2004 så är det soppa i allting. Och inte minst är det soppa i finanserna. Så pengarna räcker inte längre. Man har inte fått det nya försvaret på fötter och pengarna räcker inte. De så kallade svarta hålen har nu öppnat sig. Ja, vad gör man då? Ja, det är bara det. Politikern är en rödpenna fram, stora rödpenna nu, och så börjar man stryka. Nu halveras arméförbanden ännu en gång. Kvar är bara 6% jämfört med 20 år tidigare. Lokalförsvaret försvinner helt och hemvärnet halveras på nytt. Halva flygvapnet försvinner, 200 flygplan blir 100. Och halva marinen tas bort. Kvar blir 7 ytstridsfartyg och 4 ubåtar. Men så var det också en ny tid. Fru talman. Vår del av världen, norra Europa, har aldrig varit så säker tidigare som den är nu. Någonstans längs vägen så ändrar man tänkandet från att vi har en hotlucka till att hotet är borta för alltid. Vi har gått in i en ny säkerhetsordning i Europa och väpnade konflikter är inte längre möjliga. Det slås till och med fast i 2004 års försvarsbeslut. Det militära försvaret av Sverige prioriteras ner från första till tredje plats. Så när vi har kommit in en bit på 2000-talet så är den nationella försvarsuppgiften i praktiken borta ur försvarspolitiken, ur försvarsplaneringen och ur försvarstänkandet. Där skedde ju detta intecknandet av, om inte den eviga freden, så i alla fall en fred som skulle råda under överskådlig tid i vårt närområde. Det var mer en tidsfråga än ett problem i grunden om Ryssland skulle gå i den västliga riktningen, alltså i samarbetsriktningen eller inte. Jo, låt oss njuta av att vi är de första svenskar i Sveriges historia som kan vakna upp på morgonen utan att känna krigshot över oss. Det har tidigare hela tiden varit från kalla krigets dagar och hela vägen tillbaka. Alltså behöver vi inte och kommer aldrig någonsin mer att behöva ett försvar av det svenska territoriet. Det skriver man inte riktigt rent ut, men nästan rent ut. Ja, vi skrev så här. Hoten är mer komplexa och fler än någonsin tidigare. Men de omfattande väpnade angreppen från en annan stat mot Sverige, de ser vi inte framför oss i närtid.
Men om inget militärt hot fanns, vad skulle då det svenska försvaret ägna sig åt? Det finns en sak som politikerna frågar efter. Internationella insatser. Det hade politikerna frågat efter sedan konflikten på Balkan i början av 90-talet. Krisen på Balkan blev ju en ögonöppnare för oss alla. Ett folkmord sker mitt i Europa. Världssamfundet vill att vi ska hjälpa till. Och vi konstaterar att vi kan inte hjälpa till. Vi har inga förband som kan åka dit. Vi har inte ens utrustning så att vi kan förflytta oss och agera i mörker. Vi tömde varenda mobbförråd för att få ihop till en enhet som skulle åka ner och kunna agera också när det var mörkt. Då var det en ögonöppnare för alla politiker i alla partier. Det blev svenska styrkor i både Bosnien och Kosovo under många år innan det var dags för en insats på högre nivå. Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward. And freedom will be defended. Förvarningstiden är borta. Fred, krig, civilt, militärt, nationellt, internationellt. Den uppdelningen var därmed borta. Och då var vi tvungna att bygga en struktur för den nya tiden. Det var det vi gjorde. Och då blev det väldigt starkt fokus på det internationella. Och alla som försökte prata om det nationella då blev lite misstänkliggjorda då för att försvara gamla intressen som man faktiskt då äntligen skulle göra upp med för att titta på det här nya och vad Sverige skulle göra. Det svenska försvaret flyttar nu allt mer utomlands. Sverige beslutar om en militär insats i Afghanistan som ska komma att vara i 13 år. Det påverkar hela försvarets inriktning. Vi har en liten organisation som nu alltmer trimmas för internationella insatser. Det är till och med så att man börjar göra om de här arméförbanden så att de ska kunna fungera bättre i Afghanistan. Utifrån erfarenheter från Afghanistan så organiserar man dem på det ena eller andra sättet. Vi behöver inte så mycket stridsvagnar till exempel, för det använder man inte så mycket i Afghanistan. Det säger någonting om hur långt fokus har förskjutits. Det var dock ett problem som kvarstod för att de internationella insatserna skulle fungera bra. Värnpliktiga kunde inte beordras att tjänstgöra utomlands. Då är man beroende av frivilliga. Men tänk om det inte är några frivilliga då? Eller inte tillräckligt många? Eller inte tillräckligt många av rätt sort? Ja, det är mycket lättare att göra som britterna gör då. Att vi har yrkessoldater. Då vet vi vad vi har. Utan större konvulsioner avskaffas så värnplikten år 2009. Och ett yrkesförsvar inrättas. Men ett år tidigare har någonting hänt i världen som ska få stor betydelse. Ett krig har ägt rum mellan Ryssland och Georgien. Det är ett litet krig, det är bara 5 dagar och det är långt borta. Men det är ändå en ganska vass sten i skon. Därför att bedömningen är ju att den europeiska säkerhetsordningen är sådan att ingen stat kommer att tillgripa väpnat våld mot en annan stat. This is not 1968 and the invasion of Czechoslovakia where Russia can threaten its neighbors, occupy a capital, overthrow. Men nu gjorde en stat det. Och det var inte vilken stat som helst, utan det var Ryssland. Så det som inte skulle kunna hända, det hade hänt. Den ryska björnen hade vaknat till liv. När försvarsbeslutet ska tas året efter så kommer nu den nationella försvarsuppgiften tillbaka.
Alltså vi måste ha någon slags förmåga att kunna skydda vårt eget territorium om mot alla odds det skulle kunna bli hotat på något sätt. I försvarsbeslutet 2009 ska nu Försvarsmakten åter kunna försvara Sverige. Kunna fungera här och nu. Ja, det skulle rent av bli användbart. Men till vad? Och till hur mycket? Först till frågan om Sveriges överbefälhavare gjort sig skyldig till brott mot rikets säkerhet. ÖBs uttalande om att försvaret bara står emot en veckas militärt angrepp. Detta utreds just nu av åklagarkammaren för säkerhetsmål. Jag står alltid fast i mina uttalanden. Det är de bästa bedömningar vi kan göra. Kan man säga på det här sättet eller inte? Är det här en hemlig uppgift? 5 февраля шведский главнокомандующий Сверкер Йорансон сделал сенсационное заявление, что в случае нападения России Швеция не выстоит и недели без поддержки НАТО. Något åtal blev det inte. Men uppgifterna spreds. I alla fall till Ryssland. Русские идут пешком, так еще страшнее. Мама мия. Нас они порвут, 7-3, как год назад в хоккее. Потенциал наш хрупкий, и министр обороны в юбке. Men löje ska snart gå över i allvar. Вношу в федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов федерации. Республики Крым и города Севастополь. UD anser att det var en allvarlig kränkning av det svenska luftrummet. Jag kan bara konstatera att under de 8 år som jag har varit utrikesminister så har vi inte haft det. Вы хотите сказать тем, которые боятся сейчас Россию? Вот в Швеции ничего бояться никогда ничего не было. Det här var ett test. Ryssland ville testa oss och våra plan kom inte upp. Det är i rätt och slätt förjävligt att någon eller något är inne på svenskt territorium på detta sättet. Латвии и Эстонии, конечно, надо бояться. Это нет никакой. Если будет большая война, то, конечно, от Латвии и Эстонии, возможно, ничего не останется. Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Det som nu inträffat stärker också bilden av ett försämrat säkerhetspolitiskt läge i vårt närområde. Det sa jag inte, utan jag sa att jag kan bekräfta en mindre ubåt. Plötsligt så pågår en militär normalverksamhet kring Sverige som påminner om 80-talet, påminner om den andra fasen av det kalla kriget. Samtidigt som vi står med det här väldigt nedskalade försvaret. Hittar du det i boken där eller? På Gotland är stridsvagnarna snart körklara. Kontroll någonstans ska vi hitta. Då ska det stämma i så fall. Är du mitt i tavlan där nu, skytten? Ja, det var exakt likadant. Jo, men det är det. Det är fan det. Men det nya yrkesförsvaret som riksdagen beställde 2009 och som skulle bli mer användbart och tillgängligt, det är långt ifrån färdigt. Det är inte bara artilleripjäser, helikoptrar och annan materiel som fattas. Framförallt saknas det personal. Av de 16 000 tjänsterna som soldater, sjömän och gruppbefäl är idag bara drygt hälften bemannade med anställda. Så hur stor del av armén är då omedelbart tillgänglig idag? Ja, procentuellt sett så är det väl ungefär 10-20%. 71:a bataljonen skulle vi kunna ha några kompanienheter. Några få tusen
män och kvinnor som skulle kunna genomföra väpnad strid. Det låter inte mycket. Nej, men det låter oss vara realistiska. Kan det vara på något annat sätt? Kan det vara på något annat sätt när vi inte har haft personalen, när vi inte har övat dem och när vi inte har rätt utrustning? Hur är det då med det så kallade enveckasförsvaret som ÖB talade om för 2 år sedan? När och med vilken organisation var det vi skulle kunna försvara oss på en plats i en vecka? Alltså det är den organisation som vi håller på att bygga. Och det är därför diskussionen ibland kommer också, ja men den är ju inte färdig, nej det är korrekt. Och det, var vi, det du då gav uttryck för, det är vad vi skulle klara när insatsorganisation 14 är fullföljd. Är färdiga. Det vill säga, först om minst 5 år är det så kallade enveckasförsvaret på plats. Så hur länge skulle vi då kunna försvara oss i dagsläget? Det vill ÖB inte svara på. Nej, alltså jag tycker vi ska undvika det resonemanget, för jag upplever att det är för många rörliga delar i det här. Alltså jag kan variera i min mängd olika scenarier för helt olika svar. Att vi inte ens har ett enveckasförsvar idag handlar i grunden om ekonomi. Pengarna räcker inte för att rekrytera och utbilda personal tillräckligt snabbt. Så vad kostar då dagens försvar? Ja, det har blivit billigare för skattebetalarna. Sedan reformen började år 2000 har försvarsbudgeten i dagens penningvärde minskat med 10 miljarder, eller 20%. Men borde det inte blivit ännu mycket billigare med tanke på storleken? Vad är det som kostar? Det gamla försvaret var så här stort. Och det kostade lika mycket ungefär som dagen som är så där stort. Men det där kostade ju inte så mycket. Därför att det var all den här utrustningen som låg i de här mobiliseringsförråden. Och så var det värnpliktsförsvaret, men det kostade ju ingenting. Så länge de var hemma. Först när man kallade in dem kunde det börja kosta pengar. Vad har vi då för kostnader? Ja, det är personalkostnader. Och det är likadan. Om du radikalt minskar den fast anställda personalen. Och det gör man ju inte eftersom man har nu avlönade soldater. Till det kommer de avancerade vapensystemen med JAS i spetsen. Vars kostnader placerar Sverige i en klass för sig. Sweden has such a large defense industry. It has been proud of having heavily mechanized forces. But if you look at how much money it's been spending on equipment and research for each man in the armed forces, that figure turns out to be the highest in Europe. It's 4 times as high as what Germany pays for the equipment for one soldier. And then you have to ask yourself, has some of this been about protecting the industry rather than achieving a balanced and effective defense? Men att Sveriges försvar är litet, skulle det kunna kompenseras av att vi samarbetar med andra? Sverige är visserligen inte med i någon försvarsallians, men däremot tog riksdagen 2009 ett stort steg som passerade ganska obemärkt. Sverige kommer inte att förhålla sig passivt om en katastrof eller ett angrepp skulle drabba ett annat medlemsland eller nordiskt land. Riksdagen antog en så kallad solidaritetsdeklaration, som sen blivit en del av vår officiella utrikespolitiska linje. Vi förväntar oss att dessa länder agerar på samma sätt om Sverige drabbas. Vi förväntar oss att dessa länder agerar på samma sätt om Sverige drabbas. Vårt land ska därför kunna både ge och ta emot stöd såväl civilt som militärt. Det var den parlamentariska försvarsberedningen som lanserade formuleringen. Neutraliteten var ju redan borta. Den var redan bortskriven ur den svenska doktrinen. Men vi hade ju inte uttalat så tydligt att vi såg oss som en del av något annat som också tog aktiv ställning för att hjälpa till. Och sen under det ligger naturligtvis också, då utgår vi från att vi själva får hjälp om det skulle knipa. Det finns ju med i den då. Men vad betyder solidaritetsförklaringen i praktiken? Vilka ska vi hjälpa?
Och vilka kan vi få hjälp av? Deklarationen har tagits emot med viss förundran i omvärlden. Among other Nordics, I suspect it's not taken that seriously. And you can see that maybe from the fact that none of the other countries has made a similar statement back to Sweden, which is quite interesting. And I have heard people, I won't say in which country this was, but I have heard people say Sweden becomes the more interested in solidarity, the less power it has to defend itself or indeed anybody else. Put simply, they do suspect that Sweden has had a free ride and that it's trying to continue a free ride, if we could put it that way, while cutting its own defense all the time. Bara 37 mil från Stockholm, i vår närmaste grannhuvudstad Tallinn, tar den estniske presidenten emot. Vad tänker han om den svenska solidaritetsförklaringen? The problem with the solidarity clause, it has no content. It just declares solidarity. You can in fact, you know, sending 10,000 bottles of olive oil is also would meet the requirements. Nej, Estland förlitar sig inte på Sverige vad gäller försvaret. Däremot på andra nationer. Today more NATO aircraft patrol the skies of the Baltics. More American forces are on the ground training and rotating through each of the Baltic states. Because the defense of Tallinn and Riga and Vilnius is just as important as the defense of Berlin and Paris and London. På flygbasen Emery finns inga egna flygplan. Istället turas andra NATO-länder om att sköta luftbevakningen av hela Baltikum. The idea is to protect the airspace in the same manner we are doing back in Spain or the rest of the NATO country. So how often have you been scrambled to intercept Russian aircraft? We have been there several times, several times. I en skog 10 mil från ryska gränsen hittar vi amerikanska styrkor som tränar för att kunna samarbeta med den estniska armén. We're not here with any hostile intent. Like right now we're out here training with blank rounds. The United States or NATO or not, there's no hostile intent towards Russia or any other country in Europe. Att NATO-trupper verkligen skulle komma till hjälp i en konflikt är den estniske presidenten övertygad om. Absolutely, simply because the entire alliance would collapse if it did not. The core of NATO is Article 5. Article 5 is crystal clear. An attack on one is an attack on all. If that fails, then NATO ceases to exist. So if in such a moment you ever ask again who'll come to help, you'll know the answer. The NATO alliance, including the armed forces of the United States of America, right here, present now. Men vilken hjälp kan Sverige räkna med i ett konfliktläge? Att ta emot militärt stöd betyder i praktiken att vi ska få hjälp av NATO-länder. Och Sverige har ett allt mer intimt samarbete med NATO i fredstid. Men vad skulle hända i en krigssituation? Thomas Bertelman utredde förra året Sveriges försvarspolitiska samarbeten. Sanningen är ju den att vi vet inte hur NATO kommer att agera. Och vi kan inte
få reda på det. Därför att vi inte är medlemmar. Därför att det här är en allians. Och det går en knivskarp gräns mellan att vara medlem och inte medlem. Ja, det är ju ingen järvgissning att de som är medlemmar i den här alliansen själva har åtagit sig bindande förpliktelser att hjälpa till för det allmänna bästa. De tycker kanske att de bör stå tidigare i kön. Men hur sannolikt är ett militärt angrepp av klassiskt slag? Att Sverige ensamt skulle anfallas av någon tror varken militärer eller politiker. Så i vilket sammanhang skulle vi kunna bli indragna i en konflikt? Hur ser ett tänkbart scenario ut? Karlis Neretniks har funderat mycket på det. Händer det något i Baltikum så måste NATO ingripa. Till skillnad från tidigare då man hade optionen att ingripa. Men idag är man tvungen. Och då blir enligt mitt förmenande Sverige mer eller mindre automatiskt indraget i en sån konflikt. Neretniks pekar på att Sveriges geografiska läge fått en annan betydelse idag än under kalla krigets tid. Efter östblockets fall växte NATO kraftigt och fick 12 nya medlemmar. Sverige är nu nästan omringat av NATO-land. Och i Ryssland vid gränsen mot de baltiska länderna finns avancerade vapensystem som täcker stora delar av Östersjön. Och det gör att möjligheterna att stödja Baltikum, till exempel från Tyskland eller Polen, är väldigt begränsade. Utan, ska vi kalla det för den naturliga och nästan enda vägen att göra det, det blir via Östersjön. Och där bor vi. Of course, the use of Swedish or Finnish airspace will be very important for operation in the Baltics. Estonia is an island, even though people don't think that way. But the only approach to Estonia is through Latvia and Lithuania from Poland, and it's a long way to come. Everything else is water or sea, water or air. Titta, om man flyttar fram det ryska luftförsvaret, då Blekinge, Gotland, Stockholm. För rysk del skulle det innebära enorma fördelar att kunna flytta fram exakt de här systemen som vi nu pratar om till svensk territorium. Och jag kan mycket väl tänka mig, alltså man tar bara något enkelt scenario, att Ryssland lånar Gotland. Det kostar idag nästan ingenting att göra det. Det är väldigt enkelt att gå fort. Och så säger man, men ni får igen ön. Alltså vi vill er inget illa. Ni kommer få igen ön om en månad eller två eller tre. Så fort vi har gjort upp våra mellanhavanden med NATO och de baltiska staterna har accepterat att de ska agera på ett sätt som vi vill. Alltså jag menar, varför skulle ryssen avstå? Att svensk territorium är viktigt är förstås NATO väl medveten om. Exercise Noble Ledger serves as the final certification of the first German Netherlands Corps. Det framgår av de här bilderna från en NATO-övning i höstas som i teorin utspelade sig i södra Sverige. The world is changing all the time and what we see today in this international environment. Av kartan i bakgrunden framgår att Kalmar ockuperats av fientliga styrkor. Det kommer bli en kapplöpning om svenskt territorium i händelse av en allvarlig kris i vårt närområde. Det blir 6,2 miljarder. Ytterligare 2 miljarder per år. Och ungefär 18 miljarder utöver dagens nivå. Inom kort väntas regeringen lägga sitt förslag till hur försvaret ska se ut de närmaste 5 åren. Nu vill alla partier öka försvarsbudgeten. Men de summor som diskuterats ligger alla en bra bit under det som ÖB krävt i påslag, enbart för att fullfölja det som riksdagen beställde för 5 år sedan. Så någon radikal förändring är det inte tal om. Under all retorik så finns det en mycket stor samsyn. Sen slåss man om de här pengarna, småpengar på det stora hela. Men i grunden är man extremt överens. Och
Vad man är också överens om, det är att fortsatt underfinansiera försvarsmakten. Så enkelt är det. Hur ska man då summera århundradets stora försvarsreform? Halva gick ju väldigt bra, nämligen nedmonteringen av det gamla. Där försvaret skulle bli smalare men också vassare. Ja, det har väl både blivit smalare och vassare, men till slut så har man ju en synål och den är ju väldigt vass men inte speciellt effektiv som vapen. Din bild av försvaret idag, om du jämför det med den målbild som ni hade. Ja, den är ju så långt ifrån man kan komma, jag får säga. Vi har väldigt duktiga soldater som gör ett bra jobb. Men vi har inte resurser för att kunna försvara landet på ett vettigt sätt. Nej, de som drog igång revolutionen är inte alls nöjda med hur det blev. Färdriktningen var rätt, men ambitionen och kvantiteten, omställningshastigheten, var fel och för låg. Och dessutom släppte man att det här med försvar av Sverige, det är försvarets första uppgift och viktigaste uppgift, vilket jag fortfarande tycker. Och de drivande politikerna, vissa ångrar sig inte. Vi hade en planeringsorganisation som i väldigt stor utsträckning var kuliss. Och det har vi inte längre. Vi skulle önska en större organisation. Att försvarsmakten skulle kunna mer. Men vi har ett bättre försvar idag än vad vi hade då. Det har vi. Andra är mer självkritiska. Det fanns stora fel som gjordes. Och som är lätt att se nu, ett antal år efteråt. Förmågor som vi nu mycket tydligt skulle behöva slängdes ut på vägen. Det går ju inte att försvara det. Det är jag den första att skriva under på. Men att man ska hålla kvar i den här internationella dimensionen, det är min mycket bestämda uppfattning. Så jag är rädd lite grann att pennen slår tillbaka hela vägen ut på det nationella och territoriella. Till sist är frågan hur man någonsin ska kunna veta vad det är för ett försvar ett land behöver. Ett sätt är ju att man tittar ut i omvärlden och säger, så räknar man landstigningsfartygen. Nej, de har skrotat allihopa. Och flygtransportkapacitet och sådana här saker. Och betar av sig att det ska vi kunna möta och det ska vi kunna möta och det ska vi kunna möta. Men så finns ett annan princip, och det är att man tittar sig omkring och så ser man, det här landet, oj vad det var stort, ja, det var lika stort som tidigare. Och det ser ut på det här sättet. Och här finns ett antal, man kan säga, givna försvarsbehov. Man måste alltid kunna skydda rikets huvudstad, man måste alltid kunna skydda vital infrastruktur. Man måste kunna skydda strömförsörjning, telekommunikationer. Viktiga flygplatser, införsel av förnödenheter och militära förstärkningar, allt sånt här. Och det är det som man tappar i den här stora nedstrykningsprocessen, att man alltid måste gardera de här sakerna. Och det kan man inte idag. Då har man inte den förmågan.